Fortsätta då berätta, Kassi. Du hade kommit till att du hade kontakt med SOS. De ställde frågan om Tim Kokon var vaken. Och det var han, för han gick fram och tillbaka. Han gick från fönstret in till sovrummet och sen så gick han fram och tillbaka där. Det tog en stund, för jag tyckte det tog för lång tid för att de skulle ringa in, för att ambulansen skulle komma. Så jag fick ännu mer stress. Det var blod överallt. Så jag försökte undvika att se så mycket blod som möjligt. De frågade var han var skadad någonstans. Och jag var inte medveten om det förrän när jag gick närmare honom och satte mig bredvid honom. Och då såg jag att blodet pumpade ut från bröstet. De sa att polisen var på väg och strax var framme. Så jag gick in och kollade efter kläder. Så jag tog mina mjukisbyxor som var i badrummet och en kofta som låg på sängen. Fram tills då polisen skulle komma. Och sen så bad de mig gå ut i trappan. Så jag satte mig i trappan här. Ja. Det är åklagaren som frågar. Mm. Jag börjar med det här sista du berättade. Du gick alltså då... Där ligger Tim då på golvet och blöder. Då går du och klär på dig alltså. Efter han sa till mig att polisen var på väg och att jag skulle hitta någonting för att stoppa blodet där det kom. Ja, gjorde du det då? Ja, fast var i garderoben. Det var efter jag hade tagit på mig kläderna. Så jag gick in i garderoben. Där ute i hallen. Längst bak så hade jag en liten handduk. Vit handduk som jag sen använde. Gör du det här medan du pratar med SOS? Ja. Då går du och klär på dig. Jag la telefonen på golvet precis bredvid Tim. Och satte det på högtalare. Mm. Men gjorde du något annat försök då? Hjärt-lungräddning eller något dylikt? Nej, jag var i chock. Jag visste inte vad jag skulle göra. Mm. Vilken telefon använder du? Teams. Varför använder du Teams telefon? För jag hittade inte min telefon. Och jag frågade honom vad telefonen var, så han kastade sin telefon till mig. Mm. Vad är det för färg på din telefon? Vit. Mm. Vi har ju sett brottsplatsundersökningar. Det ligger en vit telefon helt öppet på golvet. Hur har den hamnat där då? Jag visste inte, jag kan inte svara på. Jag har inte sett den under den tiden jag har varit där. Du har ju varit med på sån här rekonstruktion. Det kanske du minns. Ja. Du fick visa på någon polis, tror jag, och hur det skulle gå till. Var det? Ja. Mm. Tycker du att du fick visa då hur det enligt din uppfattning gick till? Att det stämmer? Alltså hela händelseförloppet var ganska fort. Så att nej, om jag har fått in det rätt, jag minns inte. Mm. Det var väldigt hastigt just under den tiden, så det är väl lite annorlunda när man ska visa det. Mm. Du fick visa två gånger? Ja. Mm. Mm. Mm.
Kan du förklara för mig hur det kommer sig att Tim hade två skador efter kniv? Den andra skadan, armen, var jag inte medveten om förrän när de tog upp det på förhöret i polishuset. Det måste ju ha hänt samtidigt som bröstet då. Men ska jag förstå det som så att du har ingen minnesbild av att du har huggit två gånger? Nej. När kom du på att du skulle ta den här kniven då? Det är den här rosa kniven vi har sett. Jag tror inte det var någonting jag kom på utan det bara hände. Och varför just den kniven? Jag vet inte. Och när kom du på att du skulle ta fram kniven? Jag kan inte svara på. Är du när du är i köket eller är du på någon annan plats? När du kommer på alltså att du ska ta fram kniven? Det kan jag inte svara på. Men du minns säkert att du kanske minns att du har fått frågan. Ja. Minns du vad du har svarat? Ja. Vad har du svarat? På golvet. Ja. När du ligger på golvet. Så det är då du kommer på att du ska ta fram en kniv. Alltså det är inget direkt svar utan det är ju vad jag själv tror. Alltså som sagt det hela har ju hänt hastigt så att jag vet inte exakt när jag skulle ha tänkt ut det. För du vet att du har sagt i förhör att det var när du var på golvet. Jag är medveten om det. Vadå? Ja, jag är medveten om det. Sidan 409. Men det är ingenting som avviker sig. Nej. Men du har ju då berättat sen och du har ju också på den här rekonstruktionen visat att det här skulle ha hänt i den här i köket. Och du har ju kryssat också på bild. Ja. I den här köksdelen av lägenheten. Ja. Vad man undrar lite grann över det är ju det. Det finns inget blod där. Har du någon förklaring till det? Nej. Jag står fast vid vad jag sagt. Det hela hände i köket. Och jag har inte ändrat på det. För att det mesta blodet, förutom då sen i det här, där Tim ligger sen när polisen kommer, det är ju faktiskt i sängen. Och kudden, har du någon förklaring till det? Nej. Har han lagt sig ner? Det kan jag inte svara på, för det har jag inte sett. Ska jag förstå det som så att du menar att Tim han har gått runt här i lägenheten med de här skadorna? Ja. Och eventuellt han legat på sängen? Han möjligtvis har hänt. Jag har inte sett det. Du har kanske hört också rättsläkarens svar då att det är ju ett ganska snabbt förlopp innan man förlorar medvetandet och sen avlider. Men du menar att han har gått runt där en stund i lägenheten? Jag hade gick ut i fönstret och sen därefter så gick han ju under tiden jag stod och pratade i telefonen. Sen sa du någonting om nycklar. Vad hade hänt med nycklarna? Han hade låst dörren och dörren behöver man nyckel både på utsidan och insidan för att kunna låsa och låsa upp.
Han hade låst dörren från insidan. Och jag vet inte var han hade lagt sina nycklar. Mm. Vem är det som låser upp den där dörren sen då? Det är jag. Hur gör du det då? Jag kom på sen att jag hade mina egna nycklar i min kappa. Mm. Vilken kappa är det? Den helvita. Den som hittades på golvet? Ja, inte den beige, utan den vita. Ja. Ja. Du har ju sett också... Jag är inte säker på vilken som åsyftas då. Vi har ju sett bilder på en kappa. Den som inte beskriver var han blöder i kappan. Den han inte hade på sig. Inte den med blod på? Nej. Okej. Okay. Mm. Men då vill vi ju titta på bilder på en kappa, en damkappa. Ja. Där det finns blod då på insidan fodret. Mm. Och på vänster ärm. Ja. Ovanför... så att säga armbågen. Har du någon förklaring till hur det där blodet har hamnat där? Inget annat än att han måste ha på den. Har Tim haft på sig din... För jag förstår, det här är din kappa. Ja. Och när hade han det då? Det kan jag inte svara på, för det har jag inte sett. Nej. För när polisen kommer... Då är ju Tim helt naken. Mm. Mm. Och det är där, mot den bakgrunden man undrar, när i så fall skulle han ha haft kappan på sig? Jag kan tyvärr inte svara på den frågan. Mm. Mm. Vad jag också undrar lite grann över, det är det här med tiden. Mm. Vi har ju tittat... Sidan 34-35. Vad du är inne på då? Då är det på PM:et, ja. Ja. Mm. Där har man ju gått in och tittat på din telefon och Tims telefon. När de används. Mm. Och tittar vi på Tims telefon så har han varit in ett par gånger på något som heter hitta.se och sökt på olika telefonnummer. Mm. Vet du varför? Inget annat än att kolla upp vem det är. Mm. Nu hör jag inte vad du sa. Inget annat än att kolla upp vilka det är. Okay. Mm. Sedan då så, den sista aktiviteten då. Innan SOS-samtalet då från Tims telefon så är 05.48. Återigen på den här med hitta.se. Vad vet du om det? Ingenting. Nej. Har du sökt någonting på Tims telefon på hitta.se? Nej. Enda gången jag hade hans telefon det var då när jag skulle ringa SOS. Mm. Så... ska vi tolka det som så att då måste det vara Tim som har sökt 0548? Ja. Ja. För sen ser vi på din telefon 0537 är du inne på någon... eller laddas det upp foton på telefonen någon inne i en app som heter PhotoVault och söker en hjälpfunktion hur man laddar upp bilder. Vad vet du om det? Jag vet vilken app det är. Jag har bilder där som Tim är medveten om. Så han har väl säkert velat kolla vilka bilder jag har där ifall jag sparat nya bilder. Du menar att det ska vara Tim som har varit inne i din telefon? Ja, det är första gången han går igenom mina bilder och sånt och skriver ett upp saker. Och du har ingen PIN-kod till telefonen då? Förlåt? Och du har ingen sån här PIN-kod till telefonen? Jo. Kände han till den? Ja. Ja. Men det här som du har berättat om hur det har gått till, det måste alltså ha ägt rum efter 05.48 då? Ja. Att han kommer in och är arg. Ja. Och sen sker detta då, skulle ha skett då under...
cirka lite drygt 15 minuters tid då, fram till dess att du ringer till SOS. Är det så? Ja. Ja. Och under tiden där så klär du på dig då? Nej, jag gjorde det under tiden jag pratade i telefonen. Ja. För vi ser ju också då, när vi tittar då på brottsplatsundersökningen och kollar sen med DNA och det. Tims blod finns bland annat inne på toaletten, eller badrummet kan man väl kalla det då. Har du någon förklaring till det? Var någonstans? Ja, bland annat vid toastolen. Inget annat än när han kräkte. Mm. Annars vet jag inte. Mm. Men jag säger så här, du gör gällande då att det här hände då i köket på den plats du har satt kryss på. Ja. Och du minns, säger att du minns bara ett hugg. Ja. Vad tar Tim vägen efter det då? Efter hugget? Ja. Han gick till fönstret. Gick till fönstret? Ja, det var där han själv såg att han började blöda. Mm. Och sen då? Vad tar han vägen sen då? Jag kastade telefonen på madrassen, så jag tog upp telefonen och skulle ringa. Han gick från vardagsrummet då in till sovrummet. Och därefter var jag inte fokuserad på vad han höll på med. Nej. Och vad hände sen då? Vad menar du? Ja, han påträffades i hallen vid entrédörren. Ja, han har gått fram och tillbaka. Jag har inget annat svar på det. Han gick fram och tillbaka? Ja. Mm. Och hur länge höll det på då? Det kan jag inte svara på direkt. Mm. När du ringer till SOS... Mm. Då har i vart fall jag tolkat samtalet så att då ligger Tim där på där man också påträffar honom. Är det riktigt? Nej. Har jag tolkat det rätt? Eller är han uppe och går då fortfarande? Han är på gård, för det var då exakt när vi fick kontakt med dem gick han från fönstret till sovrummet. Han var på benet när de frågade mig ifall han var vaken. Så när han la sig på golvet där ute i hallen, det var då när jag frågade... Om han var vaken, jag tror att ni hör själv, eller har hört själv, när SOS frågade ifall han var medvetslös. Jag visste inte om jag skulle känna på hans puls, det var då han låg på golvet. Innan det var han på benet. Men jag har förstått att spegeln och den här galgen, det är du som har slagit sönder. Ja. Och varför då? För att jag var sur och jag ville att han skulle ge mig min telefon. Mm. Så du var arg alltså? Ja, jag ville därifrån. Jag orkade inte mer. Mm. Vi har bråkat om samma saker hela tiden om och om igen. Mm. Senast då var det 2 dagar innan. Att vi hade bråkat. Mm. Har du en uppfattning hur mycket alkohol du hade druckit under kvällen och natten? Vad menar du? Ja, nu har ju pratat om vin och sen att ni åkte iväg till någon kompis till Tim och hämtade whisky. Ja. Drack du både vin och whisky? Ja. Mm. Och kan du ge oss uppfattning om hur mycket vin du drack? 3 glas vin kanske och sen 1,5 whiskyglas. Mm. Känner du dig påverkad av den alkoholen? Under natten, ja. Mm. Vi har ju sett också sen från i den rättsmedicinska utlåtandet att Tim hade ju då alkohol i kroppen. Mm. Och sen kokain. Vad vet du om det? Jag vet ingenting om det. Jag vet inte när han har tagit det.
Han har inte gjort det framför mig i alla fall. Nej. Vad kände du till någonting om Tim tog narkotika vid den här tiden? Nu pratar vi alltså om i april här. Det var delvis en sak som vi bråkade om ganska mycket. Mm. Du tog ingen narkotika? Nej. När du har druckit så där, du får ju tala utifrån din erfarenhet, hur brukar du reagera på alkohol? Det är olika. Delvis beroende på vilka jag är med och hur kvällen är. Och hur stämningen är. Mm. Hur var stämningen här då på natten? Det var ju bra i början. Mm. Du har lämnat någon uppgift om att ni hade sex några gånger på kvällen natten här. Det var innan han mådde illa. Ja. Och vad kunde klockan ha varit när han mådde illa då? Jag vill inte svara på ungefär vid 4-5, jag vet inte. Mm. Minns du om du... Har du googlat på njurskada, njuråtkomma? Ja. Det finns inte exakt, men det måste jag ha gjort, ja. Mm. För vi har sidan 36. Där är antecknat då i det här PM:et när man har genomsökt din telefon då att klockan 05.06 och några minuter framåt till klockan 05.11 finns det historik på någon sök på njurar slutar fungera? Vad händer när njurarna sviktar? Spyr blod, magsår, streck 1177. Är det du som har sökt på det? Ja, det måste det ha varit. Mm. Var det under att Tim mådde illa? Ja. Mm. Så kan vi sluta oss till att han mådde illa då? Ungefär här då vid 5:10 på morgonen. Mm. Mm. Och hur länge höll det där i sig då? Jag kan inte svara på. Mm. Och hur illa mådde han då? Jag minns inte. Nej. För att återknyta då till det här som du har visat vid rekonstruktion och som du har berättat om här då. Så har du på den här rekonstruktionen hävdat då att Tim höll i din högerhand. Mm. Och han tryckte mot axeln. Är det någonting som du minns idag? Jag tryckte mot hans axel. Du tryckte mot hans axel? Ja. Jag ville trycka bort honom men han höll i mig. Mm. Men du har ju visat också på den här rekonstruktionen då att han höll i den arm som du höll kniven. Mm. Mm. Men du lyckades ändå hugga honom då? Ja. Mm. Kan du beskriva vad han använde du för kraft? Jag minns inte. Mm. Men han höll i din hand alltså, eller handled. Det är det du har visat. Ja. Mm. Mm. Och då har du visat ett hugg. Så. Och vilket hugg är det? Är det mot bröstet eller? Vadå? Bröstet måste det ha varit. Ja. Mm. Och det andra hugget är genom överarmen, det minns du ingenting av alltså? Nej. Och du minns inte mycket kraft du använde? Nej, alltså det hela, det gick
för fort jag kan inte exakt. För vi har ju tittat på den här kniven eller bilder på den. Ja. Den här rosa. Och vi har, eller åtminstone åklagarna betecknade som en brödsåg, en sån här tandad brödsåg. Finns ju ingen spets på den. Nej. Nej. Och mot den bakgrunden så är jag lite nyfiken på vad du själv har för uppfattning. Det är ju bara du som har varit där, vad jag har förstått. Vilken kraft du har använt. I och med att han höll i din högerarm hand när hugget utdelades. Och det gjordes med en trubbig kniv. Förlåt, vad sa du när du slutat? Tim höll ju i din högerhand. Ja. Eller höger handled. Ja. Och... det här är ju en trubbig kniv. Det är ju ingen spets på en brödsåg. Och mot den bakgrunden så är jag lite nyfiken på din egen minnesbild av vilken kraft du använde för att tränga in i hans bröstkorg på det här viset med den här trubbiga kniven. Jag minns inte. Jag var så upptagen med att få bort honom ifrån mig. Och sen penetrera hela hans vänster överarm. Det har inget svar på. Nej. Men jag har förstått det som så, om man sammanfattar vad som har hänt här, att du menar att Tim var arg på dig, du var arg på Tim, du slog sönder spegeln och en galge. Och sen hamnar ni på golvet och då kommer du på att du ska ta den här kniven. Och sen händer det här i köksdelen. Mm. Och sen använder du Tims telefon under det att Tim då går runt i lägenheten och blöder. Och så går du och klär på dig. Ja. Ja. Och det är när han ligger där. Ja. Och vad var det som gjorde att du kände det behovet när Tim låg där då? Och var riktigt dålig. Det förstår man ju av... SOS-samtalet här, att du har den insikten att Tim är dålig. Att du känner det behovet att du ska gå och leta på kläder och klä på dig. Jag letade lite efter mina kläder och det var då när de bad mig att hitta någonting för att stoppa blodet. Mm. Det var samtidigt som då att jag tog byxorna då, som då på golvet i badrummet och tröjan som låg på sängen. Så du var in både i badrummet och... sovrummet. Och sovrummet. Ja. När han låg där. Ja. Innan dess då, var du naken då eller? Ja, jag hade täcket runt mig. Jag hade täcket runt dig. Och det täcket, är det här lila täcket som vi hittar, som finns på golvet? Jag minns inte vilket det var. För det finns ju ett lila täcke i sängen. Mm. Och sen ligger ju ett lila täcke i entrén, i hallen. I anslutning till den. Vilket täcke är det du som har använt? Jag minns inte. Du har ju sett bilder på den här sängen och jag har ju varit inne på förut det med blodet på kudden. Ja. Vem sida av sängen är det? Det är min sida. Det är din sida? Ja. Och du menar att du har ingen aning om hur blodet hamnat där? Men om nu Tim blöder... Du säger att han är till fönstret först och vi har ju sett hur det ser ut där på element och bakom den här högtalaren och det. Lämnar du honom utom synhåll då alltså, eller följer inte efter honom och ser vad som händer eller vad du kan hjälpa honom då?
Jag var i telefonen och pratade med SOS. Mm. Och när du pratar med SOS, var befinner du någonstans då? I vardagsrummet. I vardagsrummet? Ja. Ja. Och då under det så går han runt alltså? Ja. Mm. Mm. Sen ser vi att det finns blod i kläkammaren på kläder och det. Vet du hur det har kommit dit? Det kan ha varit när jag skulle in i klädkammaren och tog handduken. Mm. Men... ja, för du har varit då dels i sovrummet och hämtat tröjan. Du har varit i badrummet och hämtat kläder. Och sen har du letat efter någon handduk i kläkammaren. Vill du så? Mm. Uppfattar du att Tim var påverkad? På natten här, förutom då att han kräktes, men verkar han berusad? Jag minns inte. Mm. Du förstår säkert, Cassie, att med utgångspunkt ifrån den brottsplatsundersökningen så är det ju då ofrånkomligt att man i vart fall spekulerar i att det här huggen har utdelats när Tim har legat i sängen. Med tanke på blodansamlingen. Hur bra minnesbild har du om det här egentligen? Kan du ha huggit honom i sängen? Det har inte hänt i sängen. Nej. Utan du vidhåller att det sker i köket? Ja. Mm. Om du nu tänker ut att du ska ta kniven när du befinner dig på golvet efter det här tumultet med Tim då. Vad skulle du ha kniven till? Jag vet inte. Men förlåt att du var, ursäkta kraftuttrycket, rejält förbannad på honom. Jag var upprörd. Det enda jag ville var att gå därifrån. Mm. Mm. Hur ser du på det här själv efteråt då? Hur kommer det sig att du högg Tim? Ett svar på. Mm. Varför kan du inte svara på det? Jo, men... Mm. För vi har ju tagit del av sms-trafik här och du... har ju i vissa sms, får man väl ändå säga, uttryckt en önskan om att se Tim död. Jag var arg just då, men det var ju ingenting jag önskade. Men nu var du arg och högg en kniv i honom.
Den här Driton, eller hur nu ska uttalas, vem är det? Hans polare. Hans polare, ja. Mm. Och har du haft kontakt med den här Driton? Ja, det har jag. Mm. Det var den. Mm. Den, tror jag. För där är ju också en sms som ger uttryck för att du har utövat våld mot Tim. Jag står för mina handlingar och jag står för det jag har gjort. Ja, och vad är det du har gjort då? Det var det att jag slog honom i bakhuvudet. Mm, med handen eller med någonting? Med handen bara. Ja. Inget annat? Nej. Och när var det? Natten mellan 14 till 15 mars. Mm, mm. Ja. Och jag fick inte riktigt klar för mig varför. För jag låg på marken och han var på mig. Mm. Mm. För läser man den här konversationen så ger inte den uttryck för det riktigt. Utan att du har så att säga flippat ur. Och då tillgripit våld mot Tim. Mm. Var det så? Ja. Mm. Den här 27 mars då, berättar du för Malin när hon, Tims mamma Malin, när hon kommer att Tim har varit på dig? Nej. Nej. För Tim har ju uppenbarligen berättat för sin mamma att du har utövat våld mot honom. Varför berättar du inte för mamma Malin då att men det var ju Tim som började, det var ju Tim som bråkade? För att Tim ville inte göra någonting annat än att göra sin mamma stolt. Ja. Han var så trött på att svika henne gång efter gång så att... Men du har hört Malin berätta då, hon kom ju in i sovrummet där du fanns. Och hon var ju orolig att Tim hade gjort någonting mot dig. Det spelar ingen roll. Men du berättade ingenting då? Och du hade inga synliga skador? Inget som hon kunde säga. Har du ett våldsamt tumör, Cassie? Nej, inte fysiskt. Nej. Det har aldrig varit fysiskt mot någon. Mm. Förutom mot Tim då? Ja, jag hade fått nog av att han hela tiden skulle vara på mig. Mm. Det gick över en viss gräns. Mm. Och då använde du våld? Den 14, 15, den 27 och nu den 22 april. Mm. Det stämmer. Ja. Ja, tack. Mm. Har Gott Sundman några frågor? Har Gott Nilsson några frågor? Ja, tack. Du sa om man går till händelsen så börjar du på golvet. Hur hamnar du på golvet? Att Tim kastar ner mig på golvet. Ursäkta, jag hör inte om du håller. Att Tim kastar ner mig på golvet. Hur då? Han stod på min vänstra sida. Och vad hände sen då? Han tog grepp om mina armar. Och sen då? Och kastade ner mig. Sen då? Och därefter gick han över mig samtidigt som han... Som han sparkade mig på sidan. Fick du något märke av sparken? Blåmärke. Syns det på rättsläkarens utlåtande? Ja. Sen då? Därefter fortsatte han att sparka, men jag skyddade med mina armar överför huvudet. Och därefter gick jag upp mot köket. Hur kom du loss? Jag puttade bort mig från honom. Så trots att han är så våldsam och så säger och har ett övertag mot dig så kan du resa dig upp och komma loss? Ja. Ja. Och då tänker du att du ska ta kniven? Jag tänkte inte på det, det bara hände.
Ja. Sen så var Tim och Dilla också och kräktes. Mm. Vad gjorde han sen? Då när han mår illa? Det var innan detta hände. Ja, jag vet. Men vad gör han då när han mår illa? Han gick in på toan. Och sen då när han har kräkts färdigt? Går han och lägger sig i sängen då? Och nej, det var under tiden att han... Under tiden han var på toan, det var då jag sa till honom att jag skulle skriva till hans vän. Och det var då han blev arg. Så jag gick in mot sovrummet. Det var då han kom efter. Det var då vi började tjafsa. Ja, lägger han sig i sängen då också? Nej, han satte sig. Ja. För vi ser ju på det tekniska utlåtandet att man har inte gått, en blödande person har inte gått in i sovrummet och gått ut ur sovrummet, utan det förefaller som det är bara en riktning. Eftersom det jag finns inte... Jag förstår hur det låter, jag förstår hur det ser ut, men det har inte hänt där inne. Nej. För jag påstår precis som åklagare, man kan dra den slutsatsen att det hände i sovrummet. Det har inte hänt i sovrummet. Nej. Men varför skriver du som du har gjort då, som åklagaren säger, att vi ses, vi hörs på din begravning, står ju på sidan 34. Ett sms som åklagaren inte har löst. Jag var arg. Hör av mig på din sidan 34, näst längst ner. Och det gäller också från den 15. Ja, men alltså det är det. SMS-bilagan. Tim skriver så här, några rader längre upp. Min mobil dör nu när som helst. Hör av dig imorgon då. Glöm, skriver du. Okej, säger han. Och så skriver du, hör av mig på din begravning. Vad menar du med det? Ingenting. Du var förbannad, sa du? Mm. Mm. Men när du tänker att du ska ta en kniv, så måste du veta varför du ska ta den kniven. Nej, för det var inte meningen. Du har inga fler frågor, tack. Nej. Nu är klockan över 4. Ska vi pausa förhöret där och så fortsätter vi imorgon?